tillbaka i Bergshamra för att städa färdigt. Den här båten är nu borta. Jag fick hjälp och fick den såld faktiskt. Fransplopp på den. Men där tog jag ju bort själv. Och idag då har jag verkligen åren lossnat. Ja, den där ska vi ta med också. En liten bonusfynd här. Men det jag kom för var den här motorn. Motor. Det är så här, ska försöka få loss den. Så en stund kom, väldigt svettig. Och sen det där däcket. Sen tror jag att det låg några däck till nere vid vattnet. Ja, det är en liten spänning innan man vet att man kommer vara väldigt, väldigt trött. Här ser vi också att allmänheten har hittat en ny papperskorg nu när båtarna är borta.